Så byter vi ämne. Senast den 31 mars måste spelbranschen tona ner sin aggressiva reklam, annars väntar tuffare regler. Det här sa civilminister Ardalan Shekarabi idag när han träffade företrädare för spelbolagen. Sen årsskiftet måste nätkasinon, vadslagningssajter och andra spelbolag ha licens för att bedriva spel om pengar i Sverige. Ett försök från staten att både öka kontrollen och få del av skatteintäkter när allt mer spel flyttat ut på nätet. På den här fashionabla adressen i Gamla stan i Stockholm var Carl Michael Bellman en av de första cheferna för det första statliga lotteriet, Kungliga nummerlotteriet, som redan på 1700-talet införde stora pengar till statskassan. Idag spelar mer än 300 000 svenskar om pengar så gott som varje dag. Och halva spelmarknaden omsätts på internet. Spelar du för pengar någonsin? Har ju spelat blackjack. Det kan jag tycka är lite roligt, fast det var länge sedan sist. Spelar du för pengar någonsin? Nej. Varför inte? Jag har inte så mycket pengar att jag kan spela bort dem, ska jag säga. Ja, faktiskt igår. Ja. Men det var bara en gambling så. Ja. Det blev ingen vinst. Vad är det som får folk att spela, tror du? Jag vet inte. Kanske kicken av att kanske vinna. Tror jag. Att det liksom triggar igång något i huvudet. Man ska aldrig spela på krogen, det kan jag säga direkt. Alltså, för reglerna är emot den där. För jag kollar upp det här med blackjack också. Att det, vet du, om det blir jämnt, då tar huset ändå tillbaka pengarna. Liksom. Så om man spelar, då ska man ändå gå till kasino. I slutet av 30-talet och början av 40-talet förstatligades spel om pengar i Sverige. Penninglotteriet och Tipstjänst blev statliga. Och på 90-talet slogs de ihop till Svenska Spel som också fick starta kasinon. De senaste åren har allt fler flyttat sitt spel från de klassiska tipsraderna ut på nätet. Och i takt med det har fler utländska spelbolag kommit in på marknaden. Bolag som fram till årsskiftet inte behövde följa den svenska spellagen. Men idag krävs licens för att bedriva spel på nätet i Sverige. Spelar du någonting på nätkasinon på dagen? Nej, jag går inte in. Jag tippar på det jag vill ha bara. Så går det bra med det. Ja. Vinner du något då? Ja. Här vinner man inte mycket inte. Men det är roligt att vara med. Det blir mycket pengar på det. Alltså. Mm. Så det där är negativt kan jag säga. Ja. Man kan förlora mycket. Precis. Ja. Så man blir beroende också av det. Jag själv har spelat i Bet365. Jag hade ett konto där och sen jag tog bort den. Så att jag inte blir beroende av det. Alltså. Och det är stora pengar det handlar om. Totalt omsatte spelbolag med svensk tillstånd 17,2 miljarder och utländska spelbolag 5,5 miljarder netto. Alltså efter att vinsterna var utbetalade. Vadslagning om sport och nätkasinon är de spelformer som ökar mest, samtidigt som bolagen satsar mer på spelreklam än någonsin. Och då säger jag välkommen till Anders Sims som är kommunikationschef på Spelinspektionen, tillsynsmyndighet för spelbranschen. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, sen i månad så har vi alltså ett licenssystem för nätbaserade spelbolag som vill verka på den svenska marknaden. Vad är det tänkt att det här ska lösa? Ja, det är lite som du sa i din introduktion här också, att tanken är att man ska ta kontrollen över marknaden. De här spelbolagen, de internationella, har varit närvarande i Sverige och jagat svenska kunder, men då utan tillstånd. Och nu släpps de in och vi från statligt håll och från myndighetshåll kan ställa krav på spelbolagen att de tar ansvar och att man sätter kundens bästa i första hand. Idag har det mycket handlat om att ministern har träffat de här spelbolagen. Han tycker inte att de sköter sig vad gäller reklamen. Den är för aggressiv och det är för mycket reklam och sådär. Kan ni göra någonting åt det där? Ja, vi har våra verktyg. Vi kan ju utfärda sanktionsavgifter om man inte följer lagstiftningen. Och vi kan också dra in licensen som är det yttersta. Men mängden reklam kan vi inte göra någonting åt från myndighetshåll. Men vi kan titta på hur enskild reklam ser ut tillsammans med Konsumentverket som vi har tillsyn tillsammans med. Se så att den är måttfull.
Och sanktionsmöjligheter, sa du. Ni kan skriva ut böter till spelbranschen då? Ja, men ska ni göra det nu eller? Vi har inget beslut kring det än, men vi, tillsammans med Konsumentverket så testar vi nu reklam, om det är det som vi pratar om här. Och så att den är måttfull och för att definiera det begreppet också. Ja, precis. Så det behövs nog en rättspraxis här för att verkligen landa i vad det innebär. Men de har ju bara fram till 31 mars, det är en och en halv månad på sig. Kommer det ett utlåtande innan dess? Eller? Det går trögare i tillsynsarbetet, så bollen har ju ministern gett ganska mycket nu, eller väldigt mycket idag, till bolagen, att de faktiskt tar den och tar sitt ansvar. Och så använder vi de verktyg som vi har från myndighetshåll. Jag tror många tänkte så här att när det skulle bli licenser och ni talar om att det ska bli kontroll, ordning och reda och så där efter att man införde det här, som vanlig konsument upplever man nog utifrån att det är reklam i princip överallt, nätkasinon ploppar upp som svampar och så. Det känns inte som att det har blivit mindre av den här verksamheten, eller? Nej, reklamen är ju inte reglerad i den här lagen, mängden reklam. Så kanske motsvarar inte förväntningarna det som har hänt nu. Utan det är fortsatt ökade investeringar från spelbolagen, antagligen för att positionera sig på marknaden nu. Och de har också kommit i fler olika kanaler, till exempel sociala medier. Och från vår sida då ska vi se till att reklamen är måttfull och inte triggar till överdrivet spel. Mm. Men jag undrar också, hur kan det... Med tanke på att sitter jag hemma och klickar på tvn eller går ut på nätet och sådär, så är det ju reklam för kasinon och vadslagningssajter och sådär i princip överallt. Hur kan det finnas en marknad för allt detta? Ja, det är en bra fråga. Jag kan egentligen bara ge en kvalificerad gissning att det inte är hållbart i längden. Att det inte kan vara så många aktörer på den svenska marknaden som gör de här investeringarna och konkurrerar, utan... Troligtvis kommer det ske en konsolidering, alltså att bolag köps upp av andra och att det stabiliserar sig och lugnar ner sig på sikt. Mm. Jag ska säga att i våra grannländer så har Danmark sedan flera år en liknande licensmodell som Sverige, men i både Norge och Finland så har man valt att försöka ha kvar sina spelmonopol. I Norge kallas systemet för enerättsmodellen. Statliga Norsk Tipping och Norsk Rikstoto har ensam rätt på penningspel i Norge. Och från Førde i västra Norge så har vi nu med oss Henrik Nordahl som är avdelningsdirektör på Norska lotteritillsynet. Henrik Nordahl, vad gäller för utländska spelbolag i Norge? Bolag må ha tillåtelse från norska myndigheter för att marknadsföra och tillby pengespel till Norge. Har en inte tillåtelse är det inte lovligt. Men som i de flesta land så har också vi utfordringar med spelbolag som tillbyr spel över internet. Så ni har också utmaningar trots att ni har kvar mer av ett monopol än vad Sverige har. Hur ser de utmaningarna ut? Mängden spelare som spelar på utländska spelbolag är väldigt stabilt över tid. Det ligger på runt 4% av befolkningen. Så det är omtrent på den nivån. Hur gör ni då för att stoppa utländska bolag som försöker ta sig in på den reglerade norska marknaden? Det mest effektiva virkemedlet är kanske ett förbud mot att förmedla pengespiltransaktioner till och från spelbolag. Samt förbud mot att marknadsföra dessa aktörer. Funkar det här då? Ja, vi jobbar knallar kvar dag med att förbättra effektiviteten på vårt arbete, samtidigt som de spelbolagen här också jobbar aktivt för att omgå de regleringar vi har på plats. Mm. Men vi har så att säga ingen olovlig marknadsföring fysiskt i Norge. Norska aviser och nettaviser är fri för olovlig pengespillreklame. Det samma gäller exempelvis Facebook. Och så kan du heller inte lasta ner appar i App Store som förmedlar olovliga pengespel. Ja. Så norska tidningar och nättidningar är fria från den här typen av reklam. Förra året så fattade Stortinget i Norge beslut om att ge er ytterligare verktyg, kan man säga, i kampen mot de här utländska spelbolagen. Kan du ge några exempel på vad det handlar om? Ja, Stortinget har beslutat att införa blockering av nätster som tillbyr olovlig pengespill.
Det vil være nok tiltak som vil gjøre det vanskeligere for disse bolagene å operere i Norge. Samtidig vil kanskje den største vinsten med dette her være den forebyggende effekten, da de fleste nordmenn faktisk ikke vet at disse bolagene ikke har lov til å tilby pengespill i Norge. Og i det en møte i blokkert nettside, så vil dette komme klart frem. Mm. Att blockera helt enkelt nätsajter som där de här spelen finns. Henrik Nordahl, Sverige har ju valt att lätta på monopolet. Här har vi en kommersiell marknad, släpper fram kommersiella bolag. Varför har Norge valt att ha kvar sin enerättsmodell? Det blir bara spekulationer från min sida, men som jag nämnde tidigare så är ju prosentandelen som spiller hos utenlandske spillbolag veldig stabil over tid. Som jeg sa, det har vært rundt 4% i en årrekke. Det vil si at omfanget nok ikke er så stort at det påvirker troverdigheten til modellen i betydelig grad. Anders Sims, til sist fra Svenska Spelinspektionen. Ja, hvorfor har Sverige valgt en annen modell? Hvorfor har vi valgt å ha en kommersiell marknad og ikke ha kvar spillmonopolet? Ja, Sverige var tvunget att göra ett vägval och den stora breda trenden i Europa att man gör liknande som Sverige har gjort medan några väljer att stärka monopolet istället som Norge då och Finland. Men för Sverige så var det så långt gånget, det var bolag närvarande redan och då var det det mest rationella och det fanns en bred politisk enighet kring att göra det här. Ta in dem på marknaden, ställa krav på dem och så kan man också beskatta bolagen. Okej, och till den 31 mars har bolagen på sig alltså att skärpa upp sin marknadsföring på det sätt som regeringen önskar. Vi får se hur det går med det. Tack så mycket Anders Sims, Svenska Spelinspektionen, och tack också till Henrik Nordahl, Lotteriinspektionen i Norge.